Jag tar fram en sido. Vad är man nu? Jag går fram. Ta lite. Jag tror jag la smaken där. Nej, den failade. Nej, det är hans hus. Backa bara. Gå från mitten, eller? De kör def på B, alltså. Jag står i hans hus. Ja, vi går mitten, vi går mitten. Han var precis för mig. Är man mitten lite? Flank. Kan alla förutom Robin backa nu? Ett flank. Alla förutom Robin backar. Tre drop. Olle, kan du gå drop med dem? Eller nej, skitsamma, skitsamma, skitsamma. Ska jag gå vanlig? Ja, gå vanlig. Snacka timer. Kontrover med Kevlar för att ta bombas. Och Robins kontakt, kör vi ut drop. Robin, du ska ta kontakt av nu. Vänster eller höger? Vänster. Jag kommer stanna och kolla höger. Jag är med er sen. Den har man nere i min. Ja, kör, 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 kör. De vet att det inte har, de vet att det inte har. Akta sig ett längre. Sight, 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 sight. Tre, close höger! Ja, massa där. En side. Dropprum, tror jag. Tio sek. Nej! Stolle! Rätt bra, alltså. Tech-9 alltså, ace och grejer, nu gör det. Det hörs! Fan vad bra pinkaspelare du är! Kommer förbi, får fan vad tilt de är nu alltså. Fett snyggt, Olle. Standard, ja. Eller? Ja. Skulle fan inte köpt AK, jag har varit för taggad så jag köpte AK alltså. Akta scouts och grejer alltså. Kan fira tycker jag. Kommer fan vad låg du är, Robin. Ja, Robin, din mic blev låg. Helt random alltså. En vagn sido, man backar. De smokade på B. Vi tar över sido, vi tar över sido. De smokar bort mitt. En hoppade ner från B. Det är jag kan platta. Flash in sido. De har köpt. Gör det. Jag lägger en hård alltså. Ni är ensam där. Akta, de boostar dropp. Nej, jag står och håller. En är dropp. Bomb fram med sido. Han backar, han droppade dropp. Mot gröna. Jag flashar UG. Det är connection. Det kan ju vara en där uppe. Vi söker han medans. Jag flashar mitt. Se till om du vill. Men boys, kan vi ändå gå eller? En platta. Ja, oh, fast de håller. Oh, chilla. Kolla close A, så jag pickar C till mig. Jag rotar nu. Akta dropp på det. Har någon smoke till C till länk? Ja. Oh. Ja, jag har. Lägg du JP. Kan de flasha andra mitten så har ingen. Jag smokar det där alltså. Den är 3 eller 4 mitten. En scout bilen, side. Jag kommer gå connection. Jag kommer hoppa för er. Alltså hoppa side. Mitten med scout. Vad ska vi göra? Direkt höger mitt. Han har galet. Bra. Bilarna. Bakom bil. Under balkong. Två där. Du har bil. Ska du köra B? Nej, det är lugnt. Akta ryggen sista. Han kan komma. Han är skadad. Jag håller sett mig. Jag håller balkong. Akta sido. Akta vänt grejen. Och höxa. Jag kollar ju. Vi måste pausa fixa Robbans mick alltså. Så vad är det fel? Du är fett låg. Fett låg. Kan inte vi bara tabba ut och höja en lite? Nice. Jag tabba ut och höja. Nej, jag fan tog upp min AK. Ja, jag tog upp den. Jag tror du droppar. Ligga lille. Ja, oh, fan jag droppar. Kan hon lägga en dark? Kör du, nej kör. Du kan köra tech 9, de är ändå echo. Jeppe, kan du lägga... Eller jag kör också techa fan. Kan vi pausa eller bara... Jag måste fixa en mick. Höj bara när du kan. Ja, gör det nästan annars. Gör det nästan annars. Du måste... Jag följde... Skriva. Jag kommer gå sent till dropp alltså. Ta över sidor igen. Spara då. Jag är inte mer. Nej, Olle är dödan tror jag. Jag är dödan, jag är dödan. Jag lägger en flash. Jag lägger en flash till. Där dropp. Nej, en till. Boostar de eller? Ja. Han är mot block nu. Ska jag flasha? Ja, chilla. Nej, jag kommer söka dropp. Nej, låt mig söka först för dig alltså. Okej. Nice. Kolla där B. Jag går ut. Ingen tid. En till på backa. Connection. Jag grillar dig. Nice. Stopp. Nice. Nice. Jag kan lägga på AK och köpa AB. Nu kör vi väggen. Eller om du... Nej, vi kör väggen. Jag måste... Jag kör lite... Åh, fan. Jag skiter och fixar Robin. Ja, vi gör det nästa bara. Dör eller nåt.
säger aldrig något vettigt. Robin, försök prata högt bara, tänk på det. Jaja. Men nu är det bra det igen, typ. Ja. Jag ska sitta och vara taggad en tid. Vad är jag? Smyg folk. Smaka mitt en del. De smakar, vi kan köra. De boostade förra igen. Jag är redo. Jag är redo. Kör på 25. Killa lite dropp nu. Jo, jag är här. En dropp. Kör på 15 dropp. 15. Den är smoken. Dropp, dropp. Nice. Jag dropp. Nice. Ja. Connection, connection, dön. Nice. En A-träde, träde på. Go B. Jag vet det. Close mitt, close mitt. Side, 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 side. Nice. Nice. Sista var mitten. Rolla rot, rolla roten. Han var, han var höger. Vart är han? Var det vatten? Han har ett länk. Sätt länk. Jag smokar connection nu. Han har ingen kit. Lät som han hoppar gröna, jag kan ha tre. Ja, akta gröna. Jag håller dropp. Dropp. Tråden. Kan chilla. Han sparar. Håll bara sett mer. Han backar, backar. Han är tower, vänster Fredde. Balkong, tror jag. Ja. Balkong, balkong, balkong. Nice! Nice. Bra, boys! Riktigt jävla bra! Jag kör standard igen. Bra kollat! Jag lägger den och åker till dig. Bra. Ja, gör det. Jag fixar robban nu, så jag kör lite slow. Standard bara. Fortsätt nu bara. Ska du dö den här matchen, Olle? Nej, nej. Nej, nej. Nej, nej. Spel, säkert. Fortsätt så här, boys. Fett bra liv, alltså. Ta bomben, Prolle, eller någon. Ja, jag kan ta den. Lägg den typ här i och för sig. Jag håller den ett tag i alla fall. De smokar. Jag tror de har köpt det här. Tror jag med. Hela som har köpt det. Ja, killa, jag kommer smoka. Flasha. Du får flasha din flash. Jag har ingen flash. Killa, jag lägger smoken innan. Jag lägger fan bomben långt bak sidan. En var här mot B. En var här. En var här, han rotade nyss. De hade, han hade bara pistol mot B, alltså. Vänster. En är höger, en höger, en höger. Tack, plus. Skadad sida. Bomb, ni må, bomb ligger långt jag kommer rotta, Olle. Är han höger? Jag springer. Ja, jag vet inte. Han går för på, går på. Vi borde ha fler än en där, alltså. Ja, där B. Yes, jag rotar B. Var med mig i början, Fredrik. Rotta tillsammans. Han är block, en block. Vi kommer gå ut och se till mig här. Det är block, nice, nice, Olle. Jag smakar bakom. Sista side, aggro sidan. Han är ett open. Akta drop. Jag kommer hålla ryggen till bas. Ja, jag plantar. En var sitter med där, sitter connection. Jag håller ryggen. Var är du smakar någonstans? Bakom. Jag håller långt in. Han är vänster, lol. Ja, ute sitter med inte. Han är ute sitter med. Jag flashar, jag kommer ut på honom. Han är sten, sten, sten. Jag kommer att chilla då. Han så flash. Jag håller bara drop typ. Jag tror båda nu. Jag kommer ut på honom nu. Ser ingen. Verkar save alltså. Kanske vi byter bara. Ta över sidor, tre pers nu. Okej. Det var en snabbt alltså. Ja. Oh. Jag kommer smoka alltså, så gå inte förbi den kanten. Ja. Jag flashar connection sen så kör ni fett som... Fett bra lidat alltså. Det är bara fortsätta grabbar. Ja, ja, fortsätt sen nu. Lägger du flash direkt då? Jag tror han kommer gå fram med en jävla AWP eller något alltså. Jag ser att han pickar lite i början. En AWP i mitten. Mm. Jag står pickar sidor connection där. Hela lite sidor nu. Jag smokar i mitten. Det failar. Nej, det var de, de, de. De smokar bort mitten. Hallå där. Jag kommer nu så jag kan flash åt det. Inte den här sitter så. Ja, den satt, den satt. Jag kommer flasha över. Killa lite, killa lite nu, killa lite. Vänta på deras man. Lägg nu. Jag flashar där. Jag flashar i mitten nu. Flashar i mitten nu. Inne, Robin, kom upp sen du igen. De håller här. Går du fram. Ska jag flasha här? Jag flashar, så går du på. Jag. Ska jag kör inte på, vi jag backar. Nej, vi backar. Vi backar till B. Och smyger rakt ut B, skiter i drag. Går någon uppe då och tar bomben?
Det är ganska långt. Robin, du borde gå mitten och peta nu fan. Alltså, vi sätter fram sidor sen går du mitten. När ni är redo ska jag försöka döda MBK då. Alltså du vet gräset där. Ja, kan du. När ni kör typ. Ja, kan du. Jag är ute. Alltså han kan vara uppe platt där borta vänster nu vet. Jag har inte kollat den. Jag är ute direkt vänster här, men då kan vara ute längst bort platt. Jag döper med vapen då. Inne i mitten. Ja, jag såg nu. Ja, nej, nu är dropprum. Dropp. Det är två, det är två. Vänta. Två. Nej, kvar dropp. Jag dropp. Ni har smoke så grejer. Jag pickar dropp. De har en AWP. Ja. Akta ryggen också. Ja. En kommer nog mot droppen. De går ut. Nej, ut och sitter med. Sinta. Alltså jävla fit friends. Nej, jag glömde också det förut. Vad skit till. Kan någon lägga? Jag behöver dropp. Jag kan lägga en massa av det så. Jag vet inte, flash runnan B. Två flash. Jag lägger två. Vi måste smyga tidigt eftersom vi inte har. Vad är flash runda då? Nej, vi går in i smoken. Ja. Jag kommer gå fram och göra så alltså, som jag gör vanligt. Gör det. Jag kommer lägga en flash drop bara. Jag vet. Är det flashen på 1.23? Ja, där. Han är close nu, vänster nere, höger nere. Upp, upp i dörren! Nej, nere. Det är dropp, eller? Det är rummet, dropprummet. Jag droppar ner. Jag kommer gå rigg. Han ligger på. Jag droppar ner. Jag pickar dropprum. AWP connection. Akta sten. Jag vet. Dropprum. Hjälp han nu. Det är bara block. Jag smokar bort block. Jag dropp. Är det sten. AWP. Jag borde jaga, alltså han. Bra boys. Det är kvar. Jag sitter här. Nej, sätt mig till höger. Kvar. Plantat bakom den här grejen. Ja. Bra EP. De har inte mycket. Hur mycket överlevde de förra? Det kan man ju kolla nu. Tre pers. Tre. Två. Tre. Ja, tre. Okej. Okay. Ja, där ja. Tror de har eko nu va? Ja, de kan eko nu. Köper de... Vi går tre sidor. Varså. Tre sidor. Jag köper fan ump alltså. Ja, gör det. De kanske köper alltså, för jag har en som har mycket pengar utav. Då har de fortfarande pickar alltså. De hade dubbel av i förra. Och mittar. Ja, jo, avkänner mitt. Akta resten picker då. Jag är ute mitt, Så går mot sido. Ja, akta den piken nu. Sido, höger. Hej där. Jag går på tom vik. Nej, akta den till. Ja, vi har någonstans. Jag ligger mitten utan att de vet. Jag kanske har AWP. Spela på Jeppes kontakt nu. En till där. Plank skadad. Fitta, han är skitskadad. Starix håller B, kan du komma hit? AWP en dog. Jag måste ha någon vapen, jag får ner på backa hämta. Ligger någon vapen någonstans? Kan inte bara gå och bolla mitten? Fram med sido. Och längst upp mitt. Han tar... Han kan ta ut AWP-site. Han kommer gå sida och hämta vapen. Jag kan smoka och se. Sätt med en. Kan inte jag gå ner i mitten då så går du sido? Kolla smicker lite så. Smokar du sätt med? Ja, jag kan göra det. Jag kommer flasha. Jag kommer gå fram och göra det. Jag måste gå fram och göra det. 20 sek. Fuck, jag blev vit av den alltså, chilla. Smokar nu. Inte fan om jag smokar balkongen och försöker lägga. Det är inte mycket tid alltså. Nej, jag kommer rusha nu. Vit död. Det var han som var skadad. Snacka ihop er nu. Han är mot sidan. Han är mot sidan. Jag går mot sidan. Han går väntrum. Kolla väntrum. Jag gömmer mig. Jag ser om han hoppar ner balkong. Kan du hålla min vänster? Balkong. Nere. Skadad. På han höger.
Nice! Bra boys! Bättre att spela där. Lugnt och sansat. Bra boys. Fan, ofta jag sätter balkongsmaken nere i mitten. Nej, bara på känsla så vi. Jag standard nu är de mäktiga. Då kör jag ump igen. Fortsätt rulla alltså. Ta bomben i mitten. Jag kan ta den. Agro Robin! Sido. Ja, HR är tungt. Nice. De har ekto tror jag. Elektron. Det är en till här sidan. Kan du backa Robin? Jag tror jag är connection. Jag är i man connection. Hjälp han. Två här. Lägg en flash. Jag flash in en connection. Nej, jag går B-bomb. Jag går B. Boys, vänd B. Vänd B. Kan vara droppen då. Vi ser där. Nej. Vänd B. Där. Jag mollat. Jag lägger min alltså. Har de små, hur har de spelat dropp, Freddy? Vet du? De har inte gjort någonting. Kan vi bara smyga fram? De lägger en HW typ går, efter några skuddar. Okej, Robin går mitt. Eller Jeppe går mitt. De har inte haft ekonomi till Molotov. Nej, jag vet. Men du, jag och Robin, försök bara gå fram dropp. Olle går mot B. Jeppe lägger tid i fem dropp, alltså. Nej, vi ska bara droppa ner alltså. Nej, om inte lägger någonting. Jag lägger bomb här. Ska jag flasha det? Nej, ja, jo, du kan lägga det i början. De smakar. Okej, du springer som en krökare. Ja, sorry. Kan vi nejda uppe? Om typ 2 sekunder. Lägg. Vi vänder och tar, vi vänder standard. Håll ifall han bara boostar Freddy. Robin, du och jag bara smyger ut mitten då. Utan någonting, bara smyger ut. Det är en molotov här i connection. Ja. Det är en sån här. Jag tror molotov. Dummy. Nice. Där sitter det. Ja, han har molotov drop. Kan alla komma av? Kan alla komma av så kör vi av? Ja, vi måste smyga. Jag kan flasha upp sidor. Där är det. Hallå där. Vi kollar mitt. Kan ju fortfarande vara aggsidor. Kan de lägga en flash i mitten? Han är i ryggen mitt! Ryggen på oss. Mm. Ja, vi, ska vi köra på? Köra nej, han kan gå sidor. Han kommer gå sidor. Sök den. Jag smakar vänt. Jag målar två, vet du, den där jävla grejen. I flanket. Bakom bil. Två där, en till där. Nice! Planta safe. Okay, jag kommer stå på planket fortfarande. Jag tror han steppar balkong eller sitt länk. Jag pikar balkongen sen. Jag släpper det. Jag står på planket. Försöker hålla vänster. Rygg, någonstans. Nice, Robin. Kan vi köra snabbt igen? Så en snabb B? Alltså med flasharna alltså, vi exploderar. Exploderar B med flashar. Robin, kan du bara springa och lägga en flash mitten och sen komma till oss? Ja. Jag kommer springa eller inte på det då. Ja. De smakar dropp, långt bort. Jag kommer backa till droppen. Jag är beredd. En och 23. Jag har ingen han är uppe i vänster, han är uppe i vänster. Jag lägger flash nu. Ja. Ja. Nice. En side för långt bort. Händer. Nice. Dropp runt, ja. Jag smakar dropp. Jag smakar där. En side. Backside. En side. Nej, prova. Sorry, fick fan. Herregud. Det var inte billigt alltså. En side. Nice. Bomb ligger uppe platta, akta ryggen. Jag har ingen flash eller nåt. Till han är här. Jag flashar. Jag kommer smoka. Han är där. Jag har HF mitt i. Ute höger tror jag. Nice! Sorry där, Jeppe. Fan, var det för jävla skutt du drog? Ja, fan, jag ville hoppa och se vart de var. Varför skulle jag inte göra? Det var ju safe. Ja, det var kniven som gjorde det, Jeppe. Han var sightad om du inte visste det. Det är standard. Vill du ta över sidor? Nej, alltså, problem. Ta över sidor. Men jag visste att han var sight. Det var jag som sa det.
Ja, precis. Varför ska då stod han stigen var det. Jag hoppade för att se vart han var alltså. Ja, men jag tänkte fan, det var massa grejer där. Det var också grejer. Höger, Jag har två där, en är 2 HP. Han utmanar fortfarande på det. Det är två. TP flashar in dig just nu. Skit i det där alltså. Jag tror han dör på HN alltså. Jeppe, kan du flasha in mig i sidan om ett tag när smoken är nära åt höger här? Ja. Men close mid! Jag kan inte göra. Då är alla tre där alltså. Men sen är det mitt. Jag kommer till dig. Nej, men i mitten. Kan de vara här eller va? De kan vara framme i mitten. Jag håller sidan. Jag tror inte de är in här eller. Okay. De kan vara uppe på den här vingen, du vet, där uppe. Till höger här. Här? Ja, och nedanför. Det var han som var mitt. Sista var sido. Du borde... Nej. Akta mitten också alltså. Olle är med dig nu. Ni borde gå tillsammans bara. Ja. Så ni kan hämnas. Backa. Är det mitt? Är det mitt? Han går upp mitt. Nice! Bra boy! Snyggt. Olle sitter på fin layer alltså. Nej, men 144 hertz alltså. Du vet från att det smäller alltså. Jag behöver droppa. Jag kan lägga... Vill du av det? Jag kan lägga av det. Jag kan ta AK. Kan vi ta mitten? Den här ganska fort istället för sido. Vi har gått sido varje gång så vi kan gå mitten som... Men kan vi smyga ut och lägga någonting mitten då? Ja. Vi bara smyga rakt ner, jag hänger på. Du är ensam mot ner. 16-1 då. Jeppe, häng med dig också. Robin får hålla sido. Sido? Är det mitt? Robin håller sido. Ska jag flasha? Nej, det är inte. Jag flashar. Nice, ni pushar väl alltså. Jag smokar balkong. Är jag site? Ja. Ingen site. Norix only B alltså. Nice! Nice då. Alltså, Norix är lite nervös alltså. Men hörde du inte hur HM bara tog på mitten? Han bara, aj, spräng för fan! Vi försöker smyga mitten igen. Vi smyger ner mitten igen. Kan ni göra det utan mig eller? Ska jag följa med? Jag tror att de kommer köra droppa, så nu har gått mycket mot mitten. Okay. Ja, jo, vi gör utan dig då. Fast jag tänker taktiskt där, grabbar. Det är mycket antagligen på ett sätt. Konka, han är åt höger där. Jag ska akta han lite. Jag rotar lite mot B, ja. Ska vi köra väggen? Vi kan, tror jag. Chilla. Ja, det, vi smakar upp droppa. Ja, chilla. De har smoke, alltså vi kommer inte kunna göra för smoke med fejda när ni är här. Det är dåligt smoke. Ska de inte re-smokar? Ska jag stå och hålla åt er medan ni smokar? Nej, vi söker bara ifall vi inte kanske bäggen. Okej. Okay. Jag smokar höger. Klamma upp i vänster. Okej, okay, jag försöker söka. Sätt in om vi ska köra. Okay, inte köra väggen eller? Eller ska nej. Vi? Jag smokar dropp nu. Tack sido. Och då är det bara jag mot A. En block. Jag sa ett. Död, droppa. Sista var Agsido nyss. Ja, jag plantar. Träffa han eller så. Jag håller gröna. 14, det börjar fan dåligt alltså. Jag kommer höger. Hette, jag är inne i connection, Han hade bara pistol alltså, han kunde lära att vara. Borde vi chilla här alltså. Han var bakom. Nice. Då har vi sista boss, 14-1. 14-1 är mycket bättre än 13-2. Vi tar över sido igen. Okej. Okay. Vi rushar fram sido. Fortsätt tagga alltså, man slappar. Vi rushar bara fram tillsammans alla tre nu. Jag kommer lägga två flashar och rusha. Jag kan lägga en lite höger, det är rätt sen ändå. Okay. Kanske han bevittnar. Jag kommer lägga en till det. Till höger direkt. Ey, fuck, jag blev vit. Fram med sidan. Värsta. Jag
fram, han går fram igen alltså. Vilket retard. På, han kör en i mitt också. Från han aggro också. Sen försöker jag slå det vinkeln. Han är B hönshus. Vad gjorde han som var här då? Jag gick väl upp det. Alltså varför ska vi rulla där? Bra T-sida, boys. Bara plocka pickan nu. Och så är det bara rulla. Snacka alltså, sätta att så är det nu svår. Ska du ha smoke på pickan? Eller mollo eller något? Smoke? Någon av er får lägga... Men Fred brukar ju lägga smoke. Ja, Fred, lägger du smoke på pickan? Då köper jag kevlar. Vad ska vi göra? Jag droppar. Men det är inte bättre om Fred du kör kevlar då? Vad är det för? Om du kör kevlar, Pollo kör smoke. Ja. Ska jag stå droppa eller? Vi kan göra så. Ja, visst. Ja. Jag backar in C1 längre sen. Fast då måste du köpa kit också. Ja, jag köper kit och smoke. Alltså, ska finalen alltså spelas här också, Lopa? Nej, finalen är på min sida. Ja, men jag tänkte på kvartsfinalen och semifinalen. Ja, det körs på min sida. Okej. När jag sa finalen, då borde du fatta att det är kvart och semifinalen. 484 kommer ju Freddy. Jeppe, vad ska vi göra nu? Ska vi ha en joloplan eller? Nej, vad skulle ni köpa på B? Det är vanligt bara. Jag kommer stå i CZ-länk typ, så är det snabbrot överallt. Alltså, jag är ju fan sugen på om vi båda kör CZ-smoke alltså. Vadå? Ska vi göra det? Alltså, jag kan inte springa längst fram, vänta bara att någon sätter close och bara springa ut och bara spraya. Nej. Vad fan är det? Jo, men gör det ni. Alltså, vi kör bara lite jollir eller? Ja. Fan, sätter den här fitsmoken. Snacka bra bara och allt sånt där så löser vi sig. Fan, det är 30 sek kvar. Då borde ändra det till typ en minut alltså. Slappna inte av nu, bara fokus alltså. Lek inte någonting alltså. Du är, Fredrik. Det är långt ifrån över. Vi ska Freddy Lars, Freddy Lars Johansson. Vi har bängen där borta också. Ta bort kedjan alltså. Ta bort den. Ja, bli rädda här. Bli rädda. Titta inte på mig. De vill inte känna det privat alltså. Det vill de inte. Nej. Du har inte kort på mig, du jävlar. Ska jag ta graf? Ja, vi... Ta att jag sätter dem bilder så bara, vafan? Kom här, boss. Jag kommer inte längst fram. Fortsätt spela så här bra. Jag låter dig gå förbi. Jag kommer gå mitt connection. Eller, ja, connection. Sido connection. Har du ingen sapp på B? En sapp på B. Jag sju åt dig, jag sju åt dig. Jag backar. Balkong. En plagg ut mitt. Smaka bort här. Två vill ut mitt. Jag backar sight. Jag kommer gå mitt. Aima mitten åt dig. Okej, jag har det. Alltså jag måste backa sidan. Alltså. Jag har ingen hopp här. Vi backar sig ett längt ur oss. Kör. En strappa mot B. Just det, nere då. En strappa mot drop. Du borde rota tillbaka på den. Ja, jag har rotat B nu. Vad ska jag ha? Rota. Gröna. Retake A då, jag kommer slå... Jag smyger på lite i mitten. Jag kan nog pika här, kan nog komma hit, för jag gömmer mig bakom. En kommer mitt där, död. Han var själv. Kan nog pika, du pika. Dropp. Jag har släppt sidor, Jeppe. De är ute droppas, jag kan inte hålla, Jag står block. En gröna, jag är HS-ad. Akt ut i gröna. Två droppar. En kommer upp mitt. Ingen vanlig. En till dropp. En sido. Han är kvar dropp, han är två kvar dropp. Han kör gröna. En sido. Planket. Han är kvar dropp. Ja. Han är mot block. Akta CT-länk. Ner i gröna. En block. Det är mitt förstås. En block. Eller plank menar jag, en site. Plank och site. Alltså... Sen ska block också. Kändes som vi snackade lite kraft där. Va fan, jag sa ju fel när jag skulle säga plank. Men jag har ju blocket också så. Jag smoked dig, Olle. Smoked mig? Vi tar echo. Jag köper honom också. Jag var lite kreativ i början också på första vapen. Att de försöker komma på någonting. Ja, vi var alltså som vi packat så kör vi vinner. Märker jag om vi måste... Folk mot B eller drop. De rushar. Det är vi. Jag rushar ut. Jag är jätteblind. Jag skiter i drop. Är du ute? Många ute. Vanliga. Han får ut i platta. Ja, vanliga. Akta drop, jag släpper drop. Platta. Jag rushar ut platta. Kan hon hålla, Robin, kan du hålla drag? Jag försöker. De går på side nu. Det är nere. Nej, jag stoppar. Två side.
platta. Jag ska ha sig. Så att de inte dör. Vi kör... Har någon med råd med HE? Nej. Jag köper fan CS. Robin, vi kör magtornet på första vapen då. Dadam, dadam. Jag hoppas jag väl ledsen just nu. Jag har rushat till hönshus alltså. Där. Jag hör ingen snabb mot mig. Fan, A direkt. Ser ingen mot den alltså. Kör på kom här. Jag, mitt, alltså. Jag kommer gömma mig. Jag har inte fattat alltså. Vi hjälp alltså. Ja, någon nösterna. Jag vet inte. Ja, ute på. Gå ut i side. Ja, han håller dropp. En vagn. Helt dropp, helt dropp, helt dropp. Jaga mig. Ja, låt en längst på side. Döda mig. Han springer ut smaken. Nej, han står i porten där. Men vi smäller nu på oss. Ingen kit. Är det någon som har kit eller? Ja. Smaka åt honom. Kom igen nu boys. Då tar vi den här första rundan. Jag kör spring vänster. Köttar. Fortsätt ha bra snack. Spela lugnt. Snacka ihop er och bara... Fin. Jag ser på snabbt. Dropp eller B? En snabb dropp. Ta sidor dig. Gröna nu. Ta sidor. Smokar du ryggen? En snabb dropp. Ja, jag försöker. Jag blir skitbra nu. En död dropp. Nice. Jag tror de har tagit sidor. Kan du rotta eller Freddy? Ja, gör det. Har någon smoke kvar? Ja, jag har smoke. Kan de vara framme sido? Ja. Ja, en är framme sido. Nej, det kan du smoka, Freddy? Vänta, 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 vänta. Ja, jag ska göra det. Jag gör det. Du ser det nu alltså, han dör vi. Han lade. Han hoppar sido typ. En håller dropp. En AP2 där. Jag går på, jag går på. Red. Död. Jag har petat också. Nice. Backar. Ta den här jävla runden alltså. Ett i mitt. Hjälp mitten. Hjälp! Nice! Bra, bra boys. Viktig runda. Snyggt där boys. Nice uppe. Nice smoke och allting. Bra att du sa att jag skulle vänta också. Jag gillar det alltså. Jag gillar allting du säger. Åka B igen. Det är fint. Vänta i stonen då alltså. Rysk klapp nu. Nej. Två snabba i bordet bara. Du, du. Jag kommer måla att ta dropp. Och du smockar på det. Ja. Vi möts i connection nästan stund. Jag kommer gå fram en bit. Akta snabbt B alltså. Den var mitt i dig. Han nejda dropp alltså. Jag lägger andra smockar. Okej. En del av två är uppe mot sidor, bakom smaken. Jag rotar mot A eller? Ja, gör det. Nej, det gör jag. Jag vet inte, de smakar här, ska sanna. Han kan hålla dig. Kan någon smaka mig? Ja, chilla. Jag kan hålla dig. Fredrik, du kommer på rotan. Ja, min smakar Fredrik. Kom ut här, jag gömmer mig. Kan vara ute. Tillbaka, eller? Jag flashar nollen. Helt FL, bara det connection. Jag ser inget. Jag tar mitten nu. Så du vet du... Kolla. Va? Upp på mitt connection tror jag, upp på mitt connection tror jag. Backar. Ser du uppe? Alltså akta A, alltså akta A. En två sidor, en AP söker. Right. En sitter bara håller sid, två, en springer på. Tre sidor, tre sidor. Right. Det blir det, det blir. Jag släpper det. Han grimsar, det kommer bli av. Ett friberg, fan. Någon mitt. Jag skiter dropp. Jag sitter friberg. Akta upp mitt. Två mitt, han sitter mitt. Akta sidor, en framsidor. Skada mitten, ryck på din sida, mitt! Mitt på mitten! En kommer sent mitt. En upp mitt. Ja, så ofta han hoppar ner där utan att det kan... Det hade varit skitbra annars alltså. Jag tycker vi kör echo alltså, det känns dumt att få det så. Plus jag kan lägga någon ja, den... picka. Robban kan ju köra mag 7 sidor, ja. Kör vi 4B. Okay. Ja, vi gör det. 150. Jag ska smoka B. Köp en HE också utfall om de går ut platta där så kan man nejda dem. Ja, om de rushar har jag också HE. Smoken kommer rätt sent nu, men det kanske är bra om de rushar. Jag sätter mig i jävla hans hus.
Nej, nej. Det är lugnt. Akta dropp alltså. Ingen håller dropp tror jag. Jag kan gå dropp. Eller kan någon utan gå göra det? Gå mot A. Ja, jag tänker inte. Ska jag hålla dropp eller vadå? Jag gör det nu. Jag håller inte mitt nu, jag håller inte mitt. Molotov. Jag vill gå ner. Två sidor. Tre sidor, de kör samma sak. Två sidor också. En grymt. Ja. Den är typ gröna tror jag. Är de framme med dina sidor eller Robban? Va, de kan vara framme mitt alltså, jag hade bara sidor. Men de kör slow som fan, men de kan vara framme. Jeppe, ska jag boosta dig i dropp eller? Det är ingen nere i dropp. Du kan flash från sidor. Jag ställer mig side på A alltså. Han är skitskadad där uppe. Han grimsar förra rundan på mot B. Jag tycker vi borde backa A. Smoke, kan du se att de är. Du kör på A nu. T-spawn. Två sight. En går. Blåser igen. Ta det här alltså. Ja, de kommer låta en garden. Ska vi smoka igen mitten då? Och sen står vi två stycken sido. Ja, okej, kom att du söker. Det är skitdrygt. Rolle, kan du rota mot vill du smoka bort det då, eller? 45 sekunder. Alltså, vi kan de tar det, alltså de tar första delen set också. Vi kan smoka sent och sen bara. Jag vill fan köra roten alltså. Men jag har inga granater förutom en smoke. Nej, inte jag. Men smoka direkt på det. Ja, jag smoka direkt. Nej, det är skitsamma, kör dropp. Du smokar. Du smokar här? Spela rot om du vill. Så är jag framme sen. Nej, skitsamma. En snabb dropp. Han kommer snabbt. Jag kan inte pika, jag kan inte pika. Ska komma till A eller? Jag är vit. Hjälp! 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 Jag är vit! Gå på sidan. Rösta till dig sidan alltså. Det är dropp. Nice. 20 AP där. Nice. Droppe. Jag har två där. Han var sidan. Jag kommer använda min smoke drop, Olle. Okej. Nej, skitsamma. Jag har lagt mig henne, du får bestämma hur du vill. Jag kommer kunna lägga den här sån. Ska jag lägga? Nej, den typ nu. Ja, jag backar. Ska jag flasha? Ja, jag backar bil, en var sido. Jag kommer ställa mig sight, alltså jag har ingen hoppe. Vad är man sido? En är skadad av. Jag har ett HP i dropp alltså. Du har en plank då? Plank, AT, skadad. Jag kan inte hjälpa dig alltså. Mitten. Ingen mot B där, långa vad jag såg. Jag släpper dropp. Ja. En träd! Är det A eller vad händer? Ja, det verkar bli A. AP upp i sight. Två sight. Han är typ den här seten. Upp i sight. Inte sight. Nice. Ligga AK. Vi måste snacka mer där alltså. Där var det helt tyst. Bara en där. Ja, jag fattar ingenting. Jag hade ingen info alltså vad ska ni göra? Nej, men det var vi som var med. Vi såg att det kom massa nades. Ja, precis. Jag hörde massa nades, jag fattar ingenting alltså. Jag kan plus vi hörde AK och lägga AP. Fortsätt så här bara. Tryck bara upp, snacka. Robben vill AK. Jag ska köpa. Jag går ner mitt, sen kommer jag gå in mitt connection eller sido connection, men jag kommer pika utan mitt innan jag backar. Jag ska smoka eller molotova, Olle. Molotova fan. Tror inte jag rushade. Jag molotovar dropp direkt då. Nice, Jeppe. En mot dropp typ eller smaka. Spela på en nu. Jag ber att hör inget. Ja. Han var här. Jag kommer smoka, jag smokar. Jag backar då. Jag flashar. Det är vi. Många släpper mot dropp. Men jag måste på en P. Faller dropp. Kan någon komma och se ett länk och ta dropp eller? Okay, så jag kan ja. Jag kommer stå med Olle alltså. Ja, jag går sen. Eller gå in dropp. Kan du boosta mig här istället? Akta. Jag kommer stå här. Rolle är bortmålad. Flash dropp. Ingen dropp än. Dropp, håll dropp. Jag har inte dropp. Hit nere. Va? En död. Jag hjälper dig dropp, Rolle. Jag håller pika från plattan. Det kan vara gröna. Han var nere dropp. Jag har jättedålig kontroll av. Får lite flash in dropp. En omper. En till. Ah, fuck. Ja. Nice. Nice. Bra boys. Fett bra spelat alltså. Bra boys alltså. Lugnt, metodiskt och det är bara säkert. User disconnected from your channel. User disconnected from your channel.